Nästa år inleds 2000-talets största satsning på svensk polis. Och Sverige har inte råd att poliser lämnar yrket. Polismyndigheten har fått ett uppdrag att tillsammans med de fackliga organisationerna förbättra polisernas utvecklings- och karriärmöjligheter. Polissatsningen ska göra skillnad, och då måste också hela rättskedjan följa med. Jag kan därför idag informera riksdagen om att regeringens budget innehåller ytterligare satsningar på 750 miljoner kronor för att förstärka bland annat SOS Alarm, Tullen, Säkerhetspolisen, Åklagarmyndigheten, Ekobrottsmyndigheten och Kriminalvården. Fler brott ska klaras upp. Det ska bli svårare att vara kriminell i Sverige.